Välkomna till kanal Karstensen! Här finns bland annat Romanskrivarskolan. Den är till för dig som är amatör, som precis ska skriva din första roman, och den är till för dig som ska skriva din tionde roman. Här finns kreativa tips. Du kan välja vilket av dem som helst. Det är som ett smörgåsbord. De är till för att sätta igång dig, ge dig nya insikter och ja, bara ge dig en kick helt enkelt. Så välkommen!